piuttosto non mi sensibile. Ehi, c'è l'arena. Let's go, faggots. All right. Welcome to Lazy Town. Yeah, no. Är det här på advanced? Ja, det är det. Yep. Oh. Ska ha lite kött. Nej, det är inte. Nej, det är inte. Jag har gap pills. Tack så mycket. Något du rider på Garfield. Ah. Hej då, Garfield. Rappar, jag kommer upp. Rappar. Vi kan inte hjälpa, eller vi kan hjälpa dig. Så jag dör på grund av att det är så jävla många. Jag kommer upp. Kom, Garfield. Jag dör nästa. Vi kan inte rädda något dött. De tog bort dem, ni pinner mig inte, varför? Okej, let's go, team faggot. Kom igen, Garfield. Team faggot, let's go. Ah, tack så mycket. Team faggot. Stop squirming, quit fussing. God damn it, quit fussing. All right, hang on. I gotta heal. This might... God, hold up, y'all. Let me use this to get on you. Stop squirming. Hold up, y'all. Hold up, y'all. Biggers. I got the bitch, asså. Ah, Maxa! Oh Jesus! Oj! Oh, jag kan inte resa mig! Let's go, team faggot! Jag är en sån good teammate. Det är Dallas. Jag har Dallas på namn. Fucking billboarden. Dallas. Hey, watch out for the car. Don't be shooting me. Put på bilen. Vika. Kan inte jag bara gömma mig här inne? De kommer aldrig hitta mig. Kan ni ta hand om allt? Somebody watch my back. I'm gonna heal. Kom till dig. Oh yeah. Ja, där var de. Tror du den? Det vill jag ju ha. Oh. Jag hate the faggot. Oh wow, jag kan inte svänga. Jag kan hålla på dig. Kolla, vänta lite. Oh shit, I'm coming here. Oh god! Ska vi reviva honom? Reloading! Ja, då kan fan bli mänsklig igen. Ja, okej, det kan inte. Ah! Det är fan en grön till tabis. Bara gitta, lämna Rochelle. Nej. Vi har skjutit honom. Oh fuck! It was at this moment that Garfield knew. He fucked up. Oh, jag märkte det! Bara leave every man behind. Oh fuck, de alla är döda. Okej, de var nere. Oh fuck, jag kan inte se något. Vi är så fucking döda. Thank you, kom igen. Oh fuck. Det är svindlar, man lämnar mig bakom.
Okay, let's try this again. Let's try something else. Hell, it got us this far. We'll find another way to New Orleans. Shotgun bättre kanske. Jag ska inte tro det. Whispering. Oh good. Vad fan gör du? Put into billion like Carfield. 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 That's a Carfield means. Oh, shit me, nigga. Jag kommer inte ihåg vilken knapp det är. Vilken knapp var? Jag får plocka upp saker. Vänta, jag måste sänka volym på det här spelet. Det är alldeles högt. Jag tänker jag var med här inne. Så, mycket bättre. Nu är det inte air rape. Kom nu. Vad är det? Oh, jävlar! Cloaker! Oh shit. Ska de hoppa på dem så dör de. Pow, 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 pow. Skjut inte bilen. Nu kör vi det, det måste vara svårt. Garfield, let's go! Ja. Så inte alla andra. Du fucking sköt bilen. Ja, fuck that, fair on. A boomer has vomited on spilt. Det var ju kul att ha. Det är bara git. Jag bara skrattar. Bitch. Vad fan? Sorry, sorry. Vad ska vi? Är det hate för skanks? Ja, kom inte ihåg mappen. First aid kit here. Oof, oj, son. Oof. Thank you. Hey, explosive ammo, you. Yes. Han dör så dör teammates med den här. Va? Han dör teammates med den här. Du kan ju döda teammates med vad som helst. Det finns ju friendly fire. Okej, okay, jag ska bara testa om man sköt i marken. Ah! Hej! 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 Hur träffar han mig där? Va fan? Hur? Alltså... Oh my god, vad fan! Oh nej! Oh nej! Vänta, bara lämna han här ute! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Ta alla medkits hela dig. Ja. Stäng dörren, stäng dörren, stäng dörren! Stäng dörren, fan! Stäng dörren! Du är ju fucking... Sluta! Sluta, fuck it! Vänta då! Åh, tack gud gud! Fan, jag tänkte springa före och få en hål under stänga, vafan! Ja, jag fucking tänkte väl det? It, are you good fam? Reload! Om vi ska göra achievement, ska vi ta med gnomen? Jajamensan. Kom så långt fram vad det här kommer dö snart. Ah! Jag har bara yxa. Pills here! Fuck you! Jag skulle nu behöva lite pills faktiskt. Jag fick det så långt fram. Vad hänger han? Okej, ska vi köra? Yes. Inte skjuta de goda. Jordnötskillarna, allt annat skjut.
Vad ska vi skjuta på? Skelett och typ almonkillar. Men inte jordnötter. Fick vi den? Fick vi? Yes, fick vi. Ja, jag tar den. För jag är nästa av oss. Ah, fuck! Ja, jag röggar fucking in i den. Vad kan man göra med den här tomten? Ah, fuck! Reviva, hjälp mig! Vad kan vi göra med tomten? Om du tar han till slutet så får man achievement. Don't fucking go. Let's go, boys. Jag har ett medkit för den som behöver, jag tror senior behöver den. Skulle någon kunna hälla mig så skulle det vara så. Oh my god, kan jag få den fucking AK och så. Reloading. Du borde ge den. Kolla på de benen. Nej, Filt, vi gör det. Jag kommer inte rädda dig om vi två är de sista. Han är inte i medic bag. Nej. Au! Au! Jag har spilt in! Vad fan? Jag har kunnat spela inte igen. Oh shit, du blev kidnappad. Vi kan inte göra något. Au! Spel du! Du måste hela Garfield. Måste jag? Ja, du har fucking full hår. Jag kommer dö nästa gång jag ramlar. Oh shit, hon dör! Hon dör! Kolla på hennes HP. Holy shit. Nej, jag behöver faktiskt säga nästa gång jag ramlar dör jag. Så det är lite emo. Det finns en pipe bomb där inne. Ah, oh, fuck, jag borde inte in i det. Oh, fuck. Sätta den. Tack så mycket. Ah, vad allt ljust, helvete. Ta din molotov också. Ligger där. Så, let's go, faggots. Ja. Hur käll kommer döna som helst. Jag är en bitch boomer! Jag måste reloada. Fan. Hjälp. Fuck, jag försöker. Oh my fucking god. Vilket fucking skämt. I am robot. I am Chappy. Hey, glöm inte bort Nomen. Nej, jag skulle bara rädda den. Hey, yeet! Oh, den tar jag. Maxat. Den har bättre än... Vad har du för vapen, Lissor? Den där jag precis tog upp. Var är det vi ska nu? Oh shit! Tank! Tank! Backa! Jag har en... Ja, en sån här också. Oh, what the fuck? Hon dog! Jag ser jätteroligt ut här ibland. Oh shit, nu kommer LA. Ah, besöker. Ah, fuck! I'm down. Fan, stäng. Vi kör ju tankarkan när det var i sönder. Ja, vi såg ju det. Nej, just det. Aj, vad fan? Har du tagit min fucking yxa? You startled the witch! Hitler efter mig! Fuck! Jag måste höra den. Jag fortfarande anime mot witchen. I love you! Hoppas du är Nick, för du ser så jävla rolig ut när du är här. Har vi med en Nomen? Ja, han är där. Nere, han rullar ner. För mig så är... All around me are familiar faces. Worn out places. Är det en autoshotgun? Det är det fan. Jag har så jävla många vapen mot snö så jag vet inte. Har det är du Nomen? Som... Ja. De kör logiskt. Han bara åkte igenom stängslet. Okej, okay, let's go, faggots. Vänta, senior, stanna.
I want to ride one, just one. Just let me ride the Screaming Oak once. Man, when are we ever gonna be here again? Jag tänker på våra teammates. Okej, nu går vi när de är distraherade. Ja. Jävlar! Sen coach har fucking... Han är... Tumas huvud. Vad weird. Jag har den! Ah, vi måste skydda dockan. Dockan. Eller dockan. Det är tank! Ellie! Ah, spring! Safe roomet är här borta. Det är den inte alls! Kom! Den är inte där inne! Jo, här uppe. Nej, det är den inte. Den här mappen är mycket större än så. Jo, jag menar så åt det här hållet. Fuck! Fuck han efter mig! Fuck! Let's up! Ni lämnar mig här med honom! Den tjuvar ju bredvid mig! Det är Charger här nere också! Jag fucking skjuter han! Åh, bajs! Zombies håller kvar mig i änden. Spring! Lämna mig! Aj, vi downar nu! Vad fan? Garfield incapitated. Han gick in i min eld. Han efter tanken. Åh, ah! Jävlar. Jag måste hälla mig. Ah! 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 SPS, Garfield, du kan, Garfield, du kan nu hinna ner och ta mig. Om du springer ner. Jag har fortfarande halva hoppet kvar. Garfield. Jag lever, jag lever. Han har mig. Är han död, tanken? Tanken död. Oh, thank god. Way. Oh, det är en cloaker! Cloaker? Ja, hunter. Oh god! Oh, ett uppe! Ah, nej, det är goo. Börjar jag kunna skräcka? Ja, jag är grå nu. Nästa medkit måste vara mitt, annars är jag död. Det finns här inne. Save me from the dark. Finns det? Det finns ett. Oh, thank god. Can somebody wait up? I gotta heal. Oh yeah. Weapons here. Oh yeah. Okej, här måste vi rusha. Tills råkar vi hoppa ner och sen glömma den här. Gjorde inte mig den någon gång. Okej, jag kommer inte ihåg. Bara run! Ah. Ja, riff händer då. Han ser som fjär. Är Hitler framme? Jag vet inte, jag har inte. Bakom. Nu är vi safe house snart. Ja, det är precis där framme. Fuck you, Rochelle. Fuck you! You're inside now. Y'all inside now. Okej, vi klarar oss men inte hon. Det finns också pills. Vad fan var det? Pills också. Ja, let's go. My screaming oak. Ja, det var bara en sniper då. Okej, vi speedrun honom. Over the fence. Don't stop. No. Men för helvete. Kan någon få ut smokern? Ja, hon är redan död. Nej, du träffar mig. Ja, men. Du har explosive rounds. Nej. Jo, det har jag. Spring! Run! Yeah, fuck you, Rochelle. Har någon adrenaline? Just keep following the tracks and we'll get through here. Ah! Jag hoppar över det. Alla vi ska, alla är gulorna. Jag har pills. Oh shit! Fucking ner mig! Va? Det är en steg jag har spilt du. Det var en smoker som knuffade ner dig. Använd dina pills, spilt du. Han stör du. Oh, det var nära. Han dör ju fan ändå. Har du inte melee-vapen?
Oh shit, han är superdöd. Spring Garfield! Jag är så jävla låg. Garfield, yeah! jag skyddar dig! Spring Garfield! Hon lever fortfarande. Vi är nästan framme. Jag får bomba så här. Jo, hon kommer nu. Hjälp! Utan, skjuta mig. Jag sköt inte dig. Jag blev träffad. Nej. Det var dom. Stäng av den snabbt. Fota spring! Vad fan har du frågat? Det här ska bli skit. Det finns ett medkit här. Ta den. Nej, jag kan ta den. Jo, men strunt, det är din jävla defibrillator. Nej, vi bara håller. Okej. Vem bakom dig? Det är precis bakom dig! Din jävel! Åh, fan, nej! Så, nu men... Oh shit. Jag har bara tagit. Jag slänger över den dit. Kan jag också skjuta lite? Glöm inte bara att ta den sen då. Vänta, du slängde han utanför mappen eller? Va? Kan man gå in där du slängde han? Ja. Det är där man går sen. Nej men kolla vart du slängde han, exakt. Okej, han dog. Okej, jag revivar dig. Kolla nu. Det kommer en cloaker mot mig. Någon skjuter honom, snälla! Okej, kolla var den är. Sen, var är den? Där. Hoppsan. Ser du den? Vi får se om vi kan ta den. Där nere, vad fan har du gjort där? Bäst för dig att det inte är en osynlig vägg där. Hur fan kastar den där? Det är så fucking dum. Det var inte meningen. Vi kan väl lägga den där. Nej, inte planen kan komma till två olika ställen. Yes, baby. Jag lägger den här uppe där han är säker. Jag kan bara lägga den någonstans där det är lätt att fånga upp den. Att den där. Ska vi inte sätta den i ett av tornet som vi kommer till boy? Ja, ah, okej. Okay. Vad fan slängde du han? Nej, jag har. Oh shit. Ah, ja. Var är han? Där är han. Jag håller in. Upp i tornet. Jag måste starta en sak till här nere. Oh shit. Ah, han ramlar ner. Oh, helvete, vad fan. Ja, ah, spräng den jävla då. Ah, spilt. Oh. Aj, aj. Aj, det brinner ju överallt. Vad fan dör den jävla? Spilt du, vad fan? Varför sköt du den? Jag var nere! Jag blev varken in! Ja men för helvete! Skjuten någon! Vi kan inte säga det! Faktiskt, vi bryr oss vid tog! Varför sköt ni den? Slägger du eld här? Vad fan spilt du för fan? Vad har jag gjort? Du står där och vi kastar molot åt oss. Nej! Vill inte du ha kimen, va? Jag vill ha kimen. Ja men sluta, försök döda. Vad är det för musik i bakgrunden? Är det lazy? Det är lazy town musik. Fuck! Rädda mig! Det är lazy town musik. Okej, spring upp! Ah, oh, shit. Jag kommer inte upp. Ah, bah! Han har kammat i trappen. Ah, jag blir hunterd här nere. Det var du kvarspilt, då kommer jag rädda mig. Jag håller på att dö jävligt snabbt. No shit, har den på mig. Kom! Var är mina vapen? Det är faktiskt så coola båtar. I can down a mic, bitch.
Senior! Senior! Revive her! Kom och senior! Kom och! Revive her! Skojar du med mig? Du vill inte ha en sån rädda hand. Rädda spilt. Du måste toucha fucking röv. Tack. Oh shit, det är dags att gå. Det är tank här. Two tanks. Ta loppen, spring senior. Spring till helikoptern så länge du överlever så fort. Var är helikoptern, jäveln? Tanks kan hoppa upp på helikoptern också. Var ni vissa här va? Nej, stå till händen. Ge mig han, ge mig han. Nej, jag har inte bättre vapen. Sluta spitt du, för fan. Ge mig kvart. Okej, helikoptern är här nu. Ja. Där, andra platsen. Andra, spring. Rädda mig. Spring! Skydda mig! Ah! Jag skyddar dig! Skjut bara inte mig! Fucking hopp in i den! Fucking! Ah! Yes! Oh, yes! Yes! Ah. I'm a gnome! And you've been gnome!